Utan att vilja låta pompös eller politiskt korrekt så kan man konstatera att dansmusiken alltid varit genuint multikulturell. Ta vår nästa grupp som exempel. En av dem kommer från Kentucky, USA. Den andra kommer ifrån London i England. Båda bor numera i Finland, men deras producent kommer härifrån Sverige. Här kommer Third Nation med I Believe. Yeah, come on everybody! I look into your eyes.